Den fåtöljen hade vi här. Eller den som är där när man kom hit. De första dagarna så var det rätt så... Ja, som mest få. Vi fick bada här. Det var ju laddlig där bak och sen fick vi bada en gång till. Vi fick vara dockor och trycket om vecka. Hon kläade sig inte speciellt mycket. Ja, ja, men det var, vi har inte märkt någonting. Och det, alltså det är ju kattloppor och spetsloppor och sådana. Molly kliar sig så vi bara blivit söder.